bild som vi ska titta lite närmare på är gjord av Sigrid Mårtens dotter i Anundsjö. Den finns bakom mig här i montern. Det här är en kopia av en liten del av Sigrids collagebild. Och det är då kåtan med grytan som hänger över spisen. En kvinna i dräkt med hår. Det har jag faktiskt gjort av mitt eget hår. Och sen är det en pojke i en också dräkt helt i skinn. Och det är den som då egentligen ska vara gjord av musskinn. Men i det här fallet så är den gjord av en gammal torkad minkbit som jag hittade i ett förråd. Kanske tänker du att det låter inte så speciellt med en tavla. Det finns ju många tavlor. Men den här tavlan är väldigt speciell. För hur ofta har du sett en tavla där vissa delar är gjorda av skinn ifrån möss? Den gjordes av Sigrid Mårtens dotter. Hon levde för mer än 100 år sedan. Om någon vill veta mer exakt så kan du berätta att hon levde mellan åren 1836 och 1923. Hon har också gjort flera tavlor som ser ut ungefär som den här. De har alltid samma motiv, den här familjen och kåtan och renarna. Och det var för att hon ville göra bilder som föreställde hennes allra finaste barndomsminne. Sigrid bodde i Normesunda. Det ligger utanför Örnsköldsvik. Och vid sekelskiftet år 1900 så kom det ofta samer till byn. Och de bosatte sig där under vintern och fick bo i bagarstugan på Sigrids gård. Ett av hennes barnbarn har berättat om hur fascinerad hon var av samernas vackra kläder och deras liv. Och hur de slaktade och kokade renkött i stora kittlar. Det var därför hon gjorde den här bilden om och om igen av en samefamilj i vackra kläder med renar, hundar, skidor, en kåta och inne i kåtan hängde en gryta. Kan du se hunden, pojken, kåtan eller ackjan, ett slags pulka på bilden? Hon tog sånt som hon hade hemma när hon gjorde sina bilder. Den teknik hon använde kallas för collage. När jag gick i första klass i skolan då gjorde vi också collage. Kanske har du också provat. Så här såg mitt collage ut. Det föreställer ett troll i hatt. Och ett träd. Det är lite blommor, några fjärilar, en sol som lyser. Och mitt favoritdjur. Kan du se katten här nere i hörnet? Ibland kallas Sigrids tavlor för råtttavlor. Och när hon skulle göra de här bilderna just där hon ville ha skinn så gjorde hon så att hon fångade möss tillsammans med sina barnbarn men också med andra barn i byn. Och så flodde hon mössen. Det betyder att man tar tillvara skinnet från den döda musen. Och sedan blev musens skinn, pälsen på renarna och hundarna, hela hundar, men också kläder, både byxor och kolt eller kanter på kläder som personerna på hennes bilder har på sig. Hon klippte ut ansikten från bokmärken, kataloger och tidningar och så gjorde hon flätor till kvinnorna av sitt eget hår. Av vackra tyger, ibland blått siden, ibland rött bomullstyg med vita duttar men också brunrutigt tyg så gjorde hon kåtan. Och runt kåtan klistrade hon fast fina band med spetsmönster. För att visa hur vackra tennbroderierna på halsklädet eller bältena var så köpte hon, nej hon klippte såklart, hon köpte inte. Hon klippte glanspapper och vackra karamellpapper i smala remser som hon satte fast. I utställningen här på museet så finns det en kopia av en liten del av Sigrids bild. Och nu tänkte jag att du ska få några tips om vad som kan vara bra att ha om du vill göra ett eget collage. Och först så är det bra att ha ett minne. Och sen så är det bra med ett papper.
Ett limstift är alltid bra att ha. Och en sax. En nagelsax är ju väldigt vass, men det går så otroligt bra att klippa riktigt små detaljer med den. Men man får vara väldigt försiktig, eller också får man använda en särskild sax som är säkrare för barn. Sen så om man vill rita vissa delar, Sigrid ritar ju röken, då kan lite pennor vara bra. Och sen om du nu inte vill fånga, döda eller flå en mus, så går det fint att använda något annat gammalt skinn som kanske finns i något förråd någonstans. Jag hittade en väldigt torr gammal minkskinn i ett förråd som jag har använt till att göra en hund bland annat. Och sen så kan man ju också ta fuskskinn, det blir ju jättefint. Om man vill ha något som glänser och är fint, så är karamellpapper. Här är från en chokladkaka och lite kolapapper. De kan vara väldigt olika på, om man tittar på in- eller utsidan. Vill man ha lite hårdare så kan man ta insidan på olika tuber. Den här var pepparrotskräm som jag har klippt sönder en tub, och på insidan är det som guld riktigt. Sen behöver man tyger. Man kan kanske hitta någon liten större tygbit om man har tur. Annars så behövs det ofta inte så stora tygbitar, utan man kan ta små tygbitar. Jag hittar det här tyget som heter kläde, är jättebra, för det fransar sig inte när man klipper i det. Det här är en kåta, likadan som den som Sigrid hade gjort. Sen så vill man ju ha ansikten på människorna som är på bilden. Och då kan man antingen göra precis som Sigrid. Man kan ta ansikten från bokmärken eller klippa ut ett ansikte ur en tidning. Det kan också vara kul att ha lite fina band som man kan använda. Jag har också gjort band utav en slags metallband som jag hittar från några juldekorationer. Och sen om man då vill göra hår, så kan man ju bara se om det finns lite hår någonstans hemma som man kan kamma ut lite grann. Och sen fläta och göra ett hår. Och lite fårull kanske om man vill göra en rök ur en skorsten, eller om det är en bild där någon sitter och grillar eller så. Och du kommer säkert själv på en massa bra saker som man kan använda. Och tänk, kanske hamnar din tavla också på museum en dag. Du kan också skicka ett foto av din bild till Västernorrlands museum om du vill. Och den här tavlan som hänger i utställningen, den har Västernorrlands museum fått låna av Örnsköldsviks museum. Och om museet är öppet så är du såklart välkommen att se Sigrids tavla. Hej då!